Pep Guardiola är inne på sin fjärde säsong med Manchester City. Hans kontrakt är skrivet i juni 2021, men samtidigt så ryktas det om att spanjoren kan lämna Manchester City redan i sommar. Pep har vunnit allting med Manchester City förutom just den titeln som han värvades för att vinna, nämligen Champions League. Det är tydligt att Manchester City eftertraktar den där trofén som de ännu inte har i sitt troféskap. Med tanke på om man tittar på deras transfersummor de har lagt ut de senaste säsongerna. De har spenderat drygt 650 miljoner pund samtidigt som de har endast fått in 210 miljoner pund. Vilket betyder då att de netto spenderat drygt 440 miljoner pund. Det är kraftiga investeringar som har skett i det här Manchester City-laget där de tror starkt på Pep Guardiola som de handplockade in för att driva det här laget och ta Manchester City till den där nivån de aldrig har lyckats nå. Men om vi tittar då på vad de här pengarna har genererat och vad den här värvningen av Pep Guardiola har genererat. Så kan vi titta på de tre färdigspelade säsongerna under spanjoren. Han är ju mitt inne i säsongen nu. Men om man tittar då på Premier League har han vunnit Premier League 2 av 3 gånger. Och vi kan ju anta att han inte kommer vinna i år igen när Liverpool leder med hela 19 poäng. Premier League var ju då 2 i rad, 17 18 och 18-19 säsongerna som han vann då. FA-cupen kom ju förra säsongen där han vann då för sin första FA-cupstrofé. Liga-cupen har vunnit 2 gånger samma år som han då vann Premier League. Titlarna. Det betyder att han vunnit 5 faktiska troféer under de 3 åren som han har spelat färdigt då, eller tränat färdigt då. Jag har inte räknat in Community Shield där för jag anser inte det riktigt var en trofé med samma magnitud som de övriga. Den här säsongen har de ju ändå en realistisk chans på 3 troféer. I FA-cupen så är de i åttondelsfinal mot Sheffield Wednesday. I Liga-cupen så är de i final mot Aston Villa, vilket betyder att de kan ta sin 3:e trofé där på 3 år. Och i Champions League så är de i åttondelsfinal mot Real Madrid. Under Pep har Manchester City vunnit sin 3:e dubbel i historien och sin 1:a trippel i historien. Och det är ju även om man räknar in Community Shield så vann de alla 4 inhemska troféerna det året, vilket inte är gjort av någon annan engelsk klubb i historien heller. Men om vi då tittar lite på vad Pep Guardiola faktiskt har presterat i Champions League med Manchester City. Alla åren har de gått vidare i gruppen, men då första året 16-17 åkte de ut redan i åttondelsfinalen mot Monaco, 6-6 totalt i 2 väldigt händelserika matcher mot ett Monaco som sedan gick vidare till semifinal. Året därefter blev det kvartsfinal, förlust mot Liverpool med hela 5-1 där Jürgen Klopp helt utmanövrerade Pep Guardiolas lagbygge. Liverpool gick sedan vidare till final där de förlorade mot Real Madrid. Året därefter åkte de ut mot ännu en finalist, vilket var Tottenham, där de förlorade då totalt med 4-4 efter en väldigt händelserik match på Manchester Citys hemmaplan. Sedan då så ställs de nu mot Real Madrid i åttondelsfinalen, så vi får se hur de väl de presterar där. Om man sätter detta i perspektiv mot vad han har tränat tidigare i sina tidiga 2 klubbar, så är detta hans sämsta statistik han har i Champions League. Under hans 3 år i Bayern München, som var hans senaste klubb innan Manchester City, så gick han till 3 semifinaler där han förlorade samtliga mot spanskt motstånd. Men om man ska vara ärlig så tycker jag ändå att man kan påstå att de var värda en finalplats av de 3 åren i alla fall. I Barcelona var han ju ännu mer imponerad när han tog 2 semifinaler och även Barcelona till 2 Champions League-titlar på 4 år. Han är inne på sin 4:e säsong, men om vi jämför med de 4 säsongerna innan honom i Manchester City då, har han gjort en stor förbättring då i alla fall. Men om du då tittar på 4 år innan han anledde, 2012-13 hamnade de sist i gruppen och var inte nära att ta sig vidare. Året därefter så blev det åttondelsfinal och sen då 14-15 så blev det en åttondelsfinal igen. Sedan då blev det ju då Manchester Citys främsta prestation i Champions League någonsin när de under Manuel Pellegrini tog sig vidare till en semifinal. Och det kvarstår ju även fast Pep Guardiola har haft som mål att vinna den där titeln. Och efter 3,5 år med vilket lagbygge som helst så tycker jag man borde kunna se liksom toppen av det här lagbygget. Lagbyggen har ju en viss tid de kan leva under
Och såklart kan man inte förvänta sig resultat direkt. Men samtidigt så tycker jag inte man ska kunna hålla på i allt för många år innan att se att, innan att ha nått det där målet. Och efter 3 år så tycker jag man ganska komfortabelt kan påstå att Pep Guardiola har misslyckats, även om det inte är med mycket. Han borde tagit detta Manchester City längre i Champions League. För kvaliteten finns där och de borde räcka längre. I Premier League har de ju totalt dominerat de 2 senaste säsongerna där de vann då. Och tog ju då sammanlagt 198 poäng på 2 säsonger. Samtidigt så får jag inte riktigt det här intrycket av att det är ett speciellt skräckinjagande lagerbygge som Pep Guardiola har satt ihop. Om man jämför till exempel med Liverpools fjolårslag som vann Champions League, eller de Real Madrid-lag som vann Champions League innan det, så hade jag varit mer orolig att ställa upp mitt lag mot dem än just Pep Guardiola. Och det är för att det finns problem som ofta dyker upp med det här Manchester City som har avgjort många matcher till deras nackdel, som inte har lyckats fixas av Pep Guardiola under hans tid. Och det är för att de spelar en väldigt kontrollerande och brutalt offensiv fotboll som sätter enorma krav på deras backlinje. Deras backlinje måste hantera alla långa och snabba uppspel, snabba kontringar, för att det finns väldigt mycket yta att hantera bakom dem. Så då får man över en boll och en snabb offensiv spelare kommer förbi, så är det väldigt lite de kan göra. Så de måste stoppa det tidigare, styra undan situationer på ett kontrollerat sätt. Och det är det vi har sett Manchester City misslyckas med många gånger. Och då hjälper det inte att Aymeric Laporte har varit skadad under hela den här halvan av säsongen som har gått. Och John Stones, som är den eviga storvärvningen, har varit helt under isen och inte sett så här skakig ut under hela sin karriär. Dessutom så har han misslyckats lite med den näst största värvningen då av sommarfönstret, som var Joao Cancelo som kom in från Juventus där Danilo gick på andra hållet. Den värvningen som man ändå trodde skulle klicka in direkt i Citys lagbygge. En offensiv ytterback med de kvaliteter som vi vet Pep önskar. Samtidigt så har inte han tagit en plats alls i laget och har inte fått den effekt som man ändå trodde han skulle få på detta Manchester City. Det är defensiva problem och under vissa perioder där det främst rått en mittbacksbrist har vi sett de defensiva mittfältarna Fernandinho och då den stora sommarvärvningen Rodri fått kliva ner. De båda har ju otroliga kvaliteter både defensivt och offensivt. Väldigt fina fötter som ger en såklart en fördel när man har en spelförande lag. Samtidigt så saknar de lite i just den här yttersta positioneringen och det yttersta defensiva beslutstagandet som krävs av en mittback som ska spela en sån pass offensiv fotboll som Pep kräver. När de spelar på sin defensiva mittfältare såklart så ställs ju väldigt höga krav på detta också. Men det är en lite mer förlåtande position att i vanliga fall spela. Då kan vi mycket större utsträckning våga ta de här riskerna. För de vet att de har kompetenta försvarare bakom sig som kan styra om de misslyckas med det försök de gör. På samma sätt kan de inte hantera defensiva situationerna som ställs inför när de spelar i backlinjen. Detta har lett till flertalet poängtapp den här säsongen. Jag tänker att vi tittar närmare på de 2 senaste i Premier League. Där det då är först och främst 3-2 förlusten mot Wolves. City spelar väldigt ofta som sagt med en hög backlinje. Och de kan såras lätt med de här snabba uppspelen och giftiga spelare framåt. Och det såg vi speciellt i den här matchen. Och då tänker jag på den första avgörande situationen i den här matchen där det är Edersons röda kort. Det kommer en boll från backlinjen upp mot Jota. Som Otamendi släpper. Han har inte uppfattat situationen tidigare och kan inte styra den. Samma gäller Walker som inte hinner styra upp och täcka den yta som Jota löper in på. Dessutom så missbedömer Ederson bollen och kommer ut i fel tillfälle och springer rakt in eller hoppar in i Jota, vilket leder till ett direkt rött kort för målvakten. Så sätter City såklart i en väldigt jobbig situation redan 12 minuter in i matchen. De ska spela med en man mindre i nästan 80 minuter. Samtidigt så går de upp i 2-målsledningen via 2 mål från Sterling. Och de kontrollerar i mångt och mycket matchen väldigt väl. Fram till 50-50 minuten där Adama Traore reducerar. Det är Sterling då, dubbelmålskytten, som ska slå en relativt, eller vad jag tycker är en ganska
ganska simpel pass. Felbedömer den och Ruben Neves vinner den bollen. Spelar snabbt över till Adama Traore och får driva med bollen. Och avslutar med ett väldigt kliniskt skott. Och det defensiva spelet såklart, de täcker upp relativt väl. Och det är ett väldigt bra avslut som är från den där perfekta träffen i det bortre hörnet. Samtidigt så är det en svaghet hos City när de ställs mot ett aggressivt pressspel. Det kommer vi se senare också. Och om man vill ta ett exempel från Champions League så tänker jag främst på det här dubbelmötet med Liverpool där Jürgen Klopp använde det aggressiva pressspelet väldigt effektivt över två möten. Sen kvitterar Wolves nästan en halvtimme senare. Och det kommer från en situation som borde ha styrts under väl tidigare. Det kommer ett misslyckat inlägg från Wolves som plockas upp av Mendy som borde ha tid och lugnet att bara rensa bort bollen eller spela upp den till en spelare längre upp i plan. Han väljer att hålla i bollen vilket leder till att Adama Traoré hinner komma in i press och vinner duellen mot Mendy. Han tar bollen sedan och spelas på ett snyggt sätt in till Jiménez som löper fri i boxen. Ett misstag som inte får hända med ett lag av Citys kvaliteter. Och här straffar Wolves dem. Och det finns många lag och alla lag i Champions League kan straffa dem på ett liknande sätt om de inte skärper sig. Det är brist på koncentration som vi har sett ligger bakom flera av de här situationerna. Och här är det återigen den stora boven. I 89:e minuten så vänder då Wolves totalt när de gör 3-2 via Matt Doherty. Det är ju ett väldigt fint anfall så jag vill inte ta för mycket från deras prestation. Men samtidigt ska man se vissa tendenser som talar lite för detta Manchester City. Fernandinho går ju rätt upp i press mot Jiménez som får ta emot bollen och på ett via väggspel då spela tillbaka till Doherty via en klack. Sedan så missbedömer Otamendi på något sätt Dohertys löpning. Han kliver ner i banan istället för in mot centralt som Doherty tar. Försöker reparera misstaget med misslyckad tackling och missar då där Doherty kan komma fri och löpa in i den här ytan som han vill för att kunna ta avslutet. Samtidigt har Rodri inte hängt med och borde varit längre ner och kunna styra upp den här situationen tidigare. Sätta mer press på Doherty som kanske inte kan få avsluta i det läget han faktiskt får göra. Och han gör ju mål just på grund av att City slarvar med koncentrationen. De borde kunnat kontrollera det här bättre. Ett lag av Citys kvalitet ska nödvändigtvis inte behöva släppa in de här målen. Och speciellt inte de här tre målen som de släpper in mot Wolves. Ett av de här kanske man kunde acceptera, men inte alla tre. Om vi då går vidare till nästa då, poängtapp mot Crystal Palace som är det senaste i Premier League där de tappade. Så på likväl där så tappar de en ledning. De ligger ju faktiskt under 1-0 i första halvlek. Där då Cheng Tosun gör mål efter en liten rörig fast situation. Jag tänker inte ta upp det så specifikt eftersom det är en fast situation. Alla lag kommer att släppa in vissa sådana här mål. Och jag känner inte att det är den största svagheten hos City. Sedan vänder ju Sergio Aguero på matchen med två väldigt fina mål. Där de har en ledning då med 2-1 och kontrollerar den här matchen väldigt väl. Sedan så händer det i 91:a minuten som inte får hända. McCarthy vinner bollen på mittplan. Spelar den snabbt upp mot Zaha. Som får löper och utmanar John Stones. John Stones misslyckas med att styra ut situationen mot kanten. Samtidigt som han heller inte lyckas komma in tillräckligt nära för att vinna bollen. Zaha spelar in mot mitten där mot Wickham då, anfallaren där. Wickham som Fernandinho borde ha kontrollerat redan tidigare men har under den här löpningen mot hemåt inte lyckats komma på rätt sida av honom. Han kommer i sista stund förbi honom och kan täcka Wickham. Samtidigt så slår då bollen på honom och in i mål. Styrs via egen spelare då för City som då tappar 2 poäng. Och visst, den här styrningen av Fernandinho, det händer ju liksom. Det kommer in bollar där försvararen inte hinner reagera och har inte möjligheten att styra undan bollen på ett annat sätt. Men samtidigt så är det en brist på koncentration återigen. De ska inte förlora den bollen i ett läge som leder till att Crystal Palace kan ställa om otroligt snabbt. Sedan måste Stones och Fernandinho göra bättre ifrån sig. De måste kunna styra undan det här anfallet på ett bättre sätt. Sedan så är det andra spelare också som man kan kräva ska ta större ansvar. Samtidigt så är Wilfred Zaha en väldigt duktig offensiv spelare som är svår att kontrollera. Men återigen,
Det är ett litet exempel på vad som är fel med Citys spel för tillfället. Och då, en annan aspekt av den här matchen som inte, vi har tagit upp än, är deras offensiva ineffektivitet. De har i vissa matcher väldigt svårt att ta vara på de chanser de har. De skapar mängder av chanser men från deras stora bollinnehav, men tar inte vara på dem. Mot Crystal Palace hade de 25 skott totalt, men endast 6 av dessa var på mål. De dominerar bollinnehavet med 73% och borde kunna spela undan den här matchen långt tidigare. Samtidigt så är det då en offensiv ineffektivitet som straffar dem på grund av deras svaga defensiv. Ett lag som till exempel Liverpool har tagit väldigt många poäng i Premier League den här säsongen. Just för att de har kunnat spela av matcher där de inte får till det riktigt offensivt. Där de kan, det räcker med att de gör ett eller två mål och kan spela undan matchen. City finns hela tiden den här känslan av att de behöver göra 3-4 mål för att vara säkra på att de ska vinna matchen. City kan göra otroligt många mål i vissa matcher, men det kommer ske matcher där de inte gör det. Och då måste de kunna luta sig tillbaka på en defensiv som kan hantera sådana situationer. Och uppenbarligen klarar de inte det alltid. Ett annat exempel på just detta är ju ligacupsemifinalen, den senaste matchen de spelade, där de förlorar med 1-0 mot Manchester United. De gick ju fortfarande vidare till final då de hade slagit United med 3-1 på Old Trafford. Och jag kan förstå att man kan ha argumentet för att ja, det var ett returmöte där de ledde med 2 bollar. Men samtidigt så ställde de upp ett väldigt starkt lag. Pep Guardiola visade att han tar inte detta med en klackspark liksom, utan han vill verkligen gå vidare till final. Och det blev ju verkligen match för det hela när Matic gör mål på en retur efter en frispark. Och City totaldominerar ju matchen, är ju bättre. Men samtidigt så lever ändå hela tiden den här känslan av att United kan gå vidare här. Ta detta till straffledning, vilket ett mål hade gjort då. Det var ju inte bortamålsregeln i ligacupen. Den känslan får man inte ha med ett lag som har ambitioner om att vinna Champions League. Det kan vara så i vissa matcher. Det finns alltid matcher man trillar igenom med. Men City känns alldeles för skakigt och för osäkert i matcher där de inte får lov att göra det. Och de ställs mot så starkt motstånd som Real Madrid som de kommer göra. Och de kommer ställas mot flera starka lag på vägen mot en final då, om de ska vinna den här turneringen. Så kommer de ha alldeles för stor kvalitet för att City ska kunna hålla på och spela som de gör just nu. Pep Guardiola måste verkligen tänka igenom vad det är han vill få ut med det här laget, för kvaliteten finns där och City har ju en realistisk möjlighet att vinna Champions League här. Och även om man tar de 2 inhemska kupporna här och lämnar i sommar, så kommer det vara en misslyckad stämpel på hans tid i City. Det är Champions League han har värvats in för att vinna, och då måste han ju leverera det också. Och det tycker jag att man kan kräva inom loppet då på 4 år. Om man då ska avsluta med lite goda nyheter för Pep Guardiola, så är det ju att Emerick Laporte är tillbaka i träning och ryktas kunna spela i det första mötet mot Real Madrid om en månad ungefär. Sedan är det 3 veckor efter det då de spelar returmötet, och den bör han vara helt frisk till. Så det är otroligt viktigt för City som har saknat Laporte, som är en av Premier Leagues bästa mittbackar. Dessutom så då får de ju hoppas att Stones, Otamendi, Fernandinho och Rodri, om de fortsätter spela i backlinjen, höjer sig till den nivån, men jag tycker ändå man ska kunna kräva av dem. För vi får se då vad Pep Guardiola håller på med. Kan han leverera den där Champions League-titeln? Kanske stannar han någon säsong till och vinner den ändå. Vad tror ni? Kommentera jättegärna det i kommentarsfältet nedan. Vill ni se mer videos som denna, klicka på den där gilla-markeringen och prenumerera kanalen, så kommer ni inte missa några videor i framtiden heller. Så ses vi i en ny video snart igen. Hej då!